Vad är det som motiverar dig i ditt yrkesliv? Jag är ju, att vara politiker handlar ju om att fatta beslut om olika samhällsförhållanden och övertyga människor om detta. Och det som motiverar mig är att jag drivs av en kraft att förbättra det svenska samhället på många olika sätt. Sverige ska bli en ännu vassare aktör i den här nya globaliserade världen, och hur vi kan utveckla företagsklimatet i Sverige, utveckla skolan och ett antal andra områden. Det är ju det som driver mig.